알겠습니다. 감사합니다. 유스타 이케마 안에 붙들어 미야기심 휘타 보아놈 Ett bra grepp och så rycker vi honom. Bra grepp och ryck. Få han ur balans. Greppet först. Det skär sig till. Ryck till Hocka! Bra putta! Bra putta! Bra putta! Bra putta! Bra putta! Stabil grepp! Bra grepp i armen! Ta tag i bra grepp i armen! Kör vi putte! Med nu! Rygg, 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 rygg! In med hocken! In med hocken! Börj kryp förbi med knät, höger öppen! Tyngd på, tyngd på, tyngd på! Bra, bra, bra! Och hitta hocken! Ja, ja! Där har du den! Där har du den! Yes, yes, yes! Eskilstun! Väl putte! Thank you.